All right, here we go again. This weekend we are on a road trip for the Rally Sweden event. It's a crazy event with fast cars. Oh, is there someone under there? Morning, it's breakfast. Time for some unboxing here. Yeah, for some month ago I got the package from the Rally Sweden event, rally magazine with all the maps and information of the event that starts at Thursday and ends on Sunday. And of course you get a hat, and last but most important, you have the festival pass for Rally Sweden. This gives you access to all the arenas. Nice little neck hanger for that as well. I hope you will enjoy following us on this rally the next few days. I will take some shots and so on and show how it looks like, and hope you will enjoy. It's time to go to the autograph session in the photo hall. På lördag så, ja, det är ju den stora partydagen. Då är vi bland annat i Remmen som är tillbaka i Hagfors med målgången där i Vargåsåsen, där det är en folkfest, och så Colins Crest på Vargåsensträckan med Nu skriker vi från första numret till sista. Has the largest TV audience in motorsports, and it's one of the most popular events on Swedish public service television, SVT. This year should be no exception to that rule. We have some exciting days ahead of us with a true star-studded lineup. den första starten i årets rally. Då får vi se. Vett tar första duellen. Bra start på båda två. Men då kommer de upp mot oss här nu för att ge sig iväg. Jag får bara hålla på, jag är inte världens bästa redan. Vi hinner säga tiden för Esa-Pekka Lahti. Good morning. I'm waking up here at the camper parking at the special stage Röjden. I have already made my fire and breakfast in the snow, and must say this is a perfect place to park the car. Cool camper, by the way. He was helping others to get up from the snow. They were stuck, these guys. Some of us have a good storage.
Det är Östberg, det är helt rätt. Vi då, som ju är just inne nu och har fått en... Härligt grabbar. Oj, oj, oj! Such a great event. Perfect. I can recommend this, really. You didn't choose them for the way they looked, it was more of a... M will be happy, 3 cars there at lunchtime. Ja, det gör han nog. Vi har ju också WRC-klass, WRC2-klassen då. Och då är det ju så här att samtliga förare är WRC2. Okay, right now we're seeing the historic rally. Hörde vi en skål eller gubbar? Skål! Säger du det så? Skål! Skål! Well, stage Röjden is done. Om 2,5 kilometer, sväng vänster in på 202. Man hänger kvar ungefär här och se om det är så att det är dubbelt svensk biljettning tack vare.
Morning, guys. Morning. And girls. Right. Morgon. Morgon. Right, we're heading for the Colins Crest. I'm fine. What do you like the race? Is it good? Yes, it's good. Yeah, it's perfect. Cold beer and race. Perfect, perfect. Rätt lugnt jobb idag, va? Det är bara lite vissa som är stökare av sig. Ja, vi håller oss lugna och fina, du. Jag ska filma er, ja. Way! Tackar. Father, he walked across the entire wall. Oh, be careful. All the way from Shanghai. Perfect, guys.